Du ligger i din säng och sover. Helt plötsligt rusar polisen in. Du grips, kastas in i en cell och först fyra månader senare släpps du efter att domstolen funnit dig oskyldig. Idag ska vi prata om häktningsbeslutet och konsekvenserna av häktning. Välkomna till Advokatsnack! Mitt namn är David Massi. Jag är advokat och arbetar som försvarare. Idag ska vi prata om häktningsbeslutet och konsekvenserna av häktning. Jag är jättenyfiken på vad ni tycker om de här frågorna. Så tyck gärna till i kommentarsfältet här nedanför efter att ha tittat på den här videon. Gilla gärna videon också om ni tyckte att den var intressant. Nu till dagens ämne. För att kunna fällas till ansvar för ett brott så krävs det att det är ställt utom rimligt tvivel att man har begått den brottsliga gärningen. Det är beviskravet i brottmål. Det här är ett relativt högt beviskrav. Det ska vara praktiskt taget uteslutet att man är oskyldig eller att någon annan har begått den brottsliga gärningen. Vid beslut om häktning är saken dock annorlunda. Där räcker det med sannolika skäl för att man ska bli häktad. Trots det här höga beviskravet vi har i brottmål så händer det till och från att oskyldiga människor döms till ansvar för brott som de inte har begått. Jag har pratat om det här i ett tidigare avsnitt av Advokatsnack, nämligen avsnitt 19. Titta gärna på det om ni är intresserade av det. Vid beslut om häktning är saken dock annorlunda. Där räcker det med att det föreligger sannolika skäl för att man ska häktas. Det här lägre beviskravet, sannolika skäl, innebär att det just i detta nu sitter oskyldiga människor frihetsberövade runt om i landet i de olika häkterna i Sverige. Och där kommer de sitta några dagar till, några veckor till eller några månader till i avvaktan på en huvudförhandling. Där de sannolikt kommer att frikännas. Det här är inget påhitt. Det här är fakta. Jag har under mina år som försvarare företrätt ett stort antal människor som har blivit frihetsberövade genom häktning men som vid en huvudförhandling senare frikänns från ansvar. Det här är givetvis otillfredsställande. Särskilt när man tittar på vad konsekvenserna av häktning innebär. Om man blir häktad i flera månader så är risken överhängande att man förlorar arbetet. Om man inte har ekonomiska tillgångar och inte heller får hjälp av socialtjänsten så är risken också överhängande att man förlorar bostaden och dessutom får en hög med betalningsanmärkningar. Och då har vi inte ens börjat prata om den psykiska påfrestningen som det innebär att sitta häktad i Sverige. Du kastas in i en cell på några kvadratmeter där du får vistas 23 timmar av 24. En timme om dagen får du vistas uppe på taket i en tårtbit omgiven av betongväggar och galler som tak. Har du tur så får du ett bevakat telefonsamtal till en närstående och kanske ett bevakat besök till en närstående någon gång i veckan. Och på det här sättet sitter du, dag efter dag, vecka efter vecka, månad efter månad i avvaktan på en huvudförhandling. Och du kanske är helt oskyldig. I Sverige har vi ju en oskuldspresumtion som innebär att man ska betraktas som oskyldig till dess domstolen meddelat annat. Det vill säga att man döms för brottet. När vi pratar om häktning däremot så känns det som att det är det raka motsatta. Man blir behandlad som om man vore skyldig till dess domstolen meddelat annat. Det här är otillfredsställande. Särskilt om man tittar närmare på vad sannolika skäl egentligen innebär. Det krävs nämligen inte särskilt mycket för att sannolika skäl ska uppnås. Vi kan ta ett exempel. Vi kan ta det hemska brottet våldtäkt. En maka påstår att hon har blivit våldtagen av sin make. Maken vidgår att man har haft ett sexuellt umgänge men att det var helt frivilligt. Utöver de här uppgifterna så finns det ett par blåmärken på makan. Någon annan bevisning finns inte i målet. Det är helt klart så att de här omständigheterna som jag precis har beskrivit inte kommer räcka för en fällande dom vid den framtida huvudförhandling. Men, när vi pratar om häktning, är saken annorlunda. Där är det hugget som stucket om man blir häktad på de här omständigheterna som jag precis har beskrivit. Trots att det står alldeles klart att de här omständigheterna inte kommer räcka för en fällande dom i framtiden. Det som gör det hela än mer otillfredsställande, det är att de här omständigheterna kan räcka för åklagaren att få den här personen häktad vecka efter vecka, månad efter månad i avvaktan på en huvudförhandling. Det är orimligt enligt min uppfattning att man kan sitta häktad på så pass lösa grunder under så pass lång tid. Vad kan man då göra åt den här problematiken? Häktningsinstitutet är ju väldigt viktigt för åklagaren och jag har full respekt för det och full förståelse för att man måste häkta människor ibland för att utreda brott. Det finns en risk att en misstänkte, om han är försatt på fri fot, kan förstöra bevisning som hade kunnat styrka brottet. Så jag har full förståelse för att man faktiskt måste häkta emellanåt. Men samtidigt är det också rimligt att man sätter betydligt större press på åklagaren än vad man gör idag. Enligt min uppfattning är det rimligt att beviskraven ökar ju längre tid man sitter häktad. Om det krävs sannolika skäl för att häktas vid den första häktningsförhandlingen så borde det krävas ytterligare ett snäpp högre beviskrav vid nästa häktningsförhandling två veckor senare och ytterligare ett snäpp högre beviskrav för varje häktningsförhandling därefter. På det här sättet så sätter man press på åklagaren att presentera bevisning som faktiskt styrker att den som sitter misstänkt är skyldig. På det här sättet så sätter man också press på åklagaren att faktiskt arbeta snabbare och därigenom så får man ner häktningstiderna. På det här sättet så minimerar man också risken för att en oskyldig sitter frihetsberövad en längre tid. Ja, det här är mina synpunkter kring häktningsbeslutet och konsekvenserna av häktning. Vad tycker ni? Tycker ni att det är rimligt att det ska räcka med sannolika skäl för att sitta häktad vecka efter vecka, månad efter månad? Eller tycker ni att det är rimligt att beviskraven ökar ju längre tid man sitter häktad? Tyck gärna till i kommentarsfältet här nedanför. Ja, det var allt för idag här på Advokatsnack. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var intressant. Gilla den gärna i så fall. Vi ses nästa måndag.